2277 A. Vi börjar med A. Vi har, den här är vår P. Nej, förlåt. Den här är vår P. Så. Så P är lika med 4i. Och sen Q är 5. Jag ska använda PQ-formel därför att det är redan i PQ. PQ ekvation då. Så att Z är lika med negativ P som är 4i dividerar med 2 adderar med, så det här med 4i dividerar med 2 i kvadrat, så det här med 5. Så har vi negativ 2i plus minus rutan ur 4i dividerar med 2i och på till 2 är 4i i kvadrat minus 5. Men i kvadrat är negativ 1, så har vi negativ 2i plus minus rutan ur 9, negativ 4 och negativ 5, det blir 9. Så har vi negativ 2i plus minus 3i. Så har vi z1 nu. Är lika med. Negativ en positiv i. Och z2. Alltså negativ 2i plus 3 är bara i kvar. Och sen negativ 5 i det första. Jag undrar om man kan lösa den här med kvadratkomplettering. Ska vi prova. Z upphöjt till 2 plus 4i z adderar med 5, subtraherar med 5 är lika med 0, subtraherar med 5. Det blir bra. Den här är 0 nu. Så har vi z upphöjt till 2 adderar med 4i z och sen vi tar 4i i kvadrat. Så, hälften av den andra termen är lika med negativ 5 adderar med 4i dividerar med 2 i kvadrat. Om vi har gjort rätt så har vi z adderar med 2i. 4i dividerar med 2 är 2i. Och pi till 2 är lika med negativ 5 adderar med 4i i kvadrat. Men i kvadrat är minus 1, så har vi, om vi tar z plus 2i i parentes i kvadrat är lika med negativ 5 plus negativ 4 blir det där nu då. Så om vi tar rutan ur till båda, ja, det gick också att lösa den på kvadratkomplettering. Så z adderar med 2i är lika med plus minus. Det här är negativ 9. Så har vi rutan ur 3. Och sen vi har i negativ är negativ 1 är i upphöjt till 2. Så vi måste ha också i. Så negativ 2i där. Negativ 2i. Så får vi z1 exakt samma som vi har haft innan. Där. Vi har 3i minus 2i är i. C2 är negativ 5i. Ska vi titta på B. Så har vi z. Jag gör det här med kvadratkomplettering direkt. Där är med 4 minus 2i. Z minus 4i plus 4i. 4i är är 0 plus 4 är konstant. Så jag kan flytta till andra leden då. Och det här är konstant till mellan termen. Så har jag z upphöjt till 2. Adderar med 4i. 4 minus 2i. Z.
adderar vi det med 4 minus 2i, dividerar med 2, i kvadrat. Är lika med 4i plus 4 minus 2i, dividerar med 2, i kvadrat. Hela den där. Yes. Parentes i kvadrat. Så har vi, om vi har gjort rätt så har vi z på vänster led nu. Och vi har plus 2 minus i kvadrat. Jag använder den här nu då. Är lika med 4i plus 4 minus 2i blir det 4 minus 2i är samma sak som 4 minus 2i dividerat med 2 i kvadrat, parentes i kvadrat är samma sak som 2 minus i parentes i kvadrat som motsvarar 4 minus 2 gånger 2i, så har vi 4i. Sen adderar vi med i upphöjt till 2. Men i upphöjt till 2 är lika med negativ 1. I upphöjt till 2 är lika med negativ 1. Så blir det här 4 minus 4i minus 1. Så har vi 3 minus 4i egentligen där. Så 3 minus 4i. Som du ser nu att de tar varandra. Så har vi bara z. Adderar med 2 minus i kvadrat. Är lika med 3. Så tar vi ruten ur till båda. Så har vi z. Adderar med 2 minus i. Förlåt. Är lika med plus minus ruten ur 3. Om vi letar efter z nu då. Om vi tar minus 2 plus 1 där. Minus 2 plus i, förlåt. Plus i där. Det är norrlunda sätt att leta efter. Så har vi z egentligen är negativ 2 plus minus ruten ur 3 plus i. Så z1 blir så här. Negativ 2 plus ruten ur 3 plus i. Z2 är lika med negativ 2 minus ruten ur 3 plus i.